Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi byta olja och det kanske inte är så jätteupphetsande att se, men jag tycker det är väldigt tilltalande när man ser andra byta olja och man ser hur oljan bara rinner ut och så, och de fyller på med ny härlig olja. Idag så ska vi byta på en Toyota CHR. Det har jag aldrig gjort förut. Det blir kul, och det är en sån där hybrid, elhybrid. Det är ju Raimos, han som hjälpte mig att bygga garaget. Så nu får jag väl lite payback så att säga och hjälpa han att byta olja. Så det blir väl spännande. Ska jag bara städa upp här lite och ordna så det är färdigt för han att köra in bilen när han kommer. Ja då Raimo, då har vi fått in bilen. Den går inte öppet när vi kör upp den här. Nej, den går inte öppet. Men jag tänker vi börjar med och... Vad fin de var inuti. Är det ingen plastkåpa på dem här? Nej. Det här såg den ut när jag köpte den. Jag har knappt lyft på locket här. Nej, men det behöver man ju inte göra på en japanare, va? Det är en oljesticka. Vi kan väl kika lite hur... Vad vi har för nivå innan vi börjar greja. Den är på max, ser du? Mm. Ser ganska fin ut också. Ja. Fan, ska du byta? Är du säker på att du ska byta olja idag? Det såg väldigt fin ut. Det ska vara svart. Ja, det var väldigt fin. Ja. Men du kör bara på el med den, eller? Jag kan inte välja det. Aha. Jag tänker att vi släpper på... Men vad fan är det här? Den satt. Vi släpper på den. Det ser lite... Eller vad är det man ser där? Är det något plast där eller? Är det något brunt? Jag ska ta fram kameran här. Undrar vad det där bruna är för något. Jag vill inte stoppa ner fingret och känna efter. Det är olja. Jag trodde flytande guld skulle vara svart. Ah, jag kände på det där bruna gojset, det är något konstigt plastlock. Jag tog oljestickan och knackade, det hördes jättetydligt. Jag släpp locket, vi hissar upp bilen och så kryper vi under. Är den trasig? Ja. Lägger den bara lite så. Låst och låst på den sidan. Då hade det varit kul att ta tiden. 12:15 är klockan. På de här Toyotorna så är det faktiskt bara en liten servicelucka man ska lossa på. Och det var en tians hylsa eller en vanlig stjärnskruv skulle jag gissa. Men det här är ju nästan som man får ligga på jobbet här och bara slappa. Som man ser på tv. Åh, där var det en massa bös. Kolla, en liten kudde på här också. Det var lite käckt. Undrar vad den är till för. Samla upp olja, man tror, eller? Vad tror du? Det är det nog, ja. Ja, jätteenkelt att komma åt. Oljefiltret. Du köpte det att det ska vara ett sånt där i plåt. Ja. Och sen så har vi en oljeplugg här, så att jag tänker vi börjar väl med att tappa ut oljan och så tar vi filtret sen. Och vad skulle vi gissa på för storlek på det? 13 kanske? Nej. 17 kanske? Ja. Du har kollat YouTube innan? Nej. Nej, för kort. 15 då. Mitt emellan. Det ska vara tom. 14, den kändes som en glappa. 14, den sitter som gjuten. Då var det 14. Då var jag rätt nära med 13. Det var ett ovanligt mat. Ja, men det är japanskt. Säger jag som jag vet något. Men de är lite udda folk. 14 i allmänhet är väl inte så himla vanligt.
Det här blir spännande. Det är nästan för det känns krångligt att ligga på den här brädan. Ja, där släpper vi på det. Varm, fin olja var det. Ja. Det var ju smart. Det där var ju riktigt smart. Här får du något törligt. Jag tror packningen sitter kvar. Eller är det packning på den? Nej. Det ska vara tolva. Var det den du hade? Nej. Men du hade. Det var ju förbannat smart att dra fram den pallen till. Till oljeuppsamlingen. Ja, här ligger jag förresten på arbetet. Så gjorde vi. Eller vi. Raimo kom på den. Det var smart. Ja, nu har det slutat att droppa. Då ska vi ge oss på oljefiltret också. Får sätta en avdragare på där. Kan du försöka sätta på mig handsken här också innan. Jag måste säga att det var väldigt ren, fin olja du hade. Där kommer den. Sitter faktiskt inte så som på min S80. Det var jätteskillnad. Jag vill lite bredda med. Värsta droppar. Helvete vad törligt det var. Hela min underarm. Inte vill du ge mig ett papper. Lite olja på armen, då slipper man ju. Och body lotion ikväll när man går och duschar. Så. Ja, men det får väl droppa ur det lite grann innan vi börjar sätta på saker och ting. Då har jag ändå så fått bort det värsta, men hela armen blev ju taikon. Ja, tillbaka med plugg, bricka. Och den där lampan vill vi kanske rädda. Ja, jag tar bort lampan, annars åker den i badet. 37 newton. Ja, så. Det känns bra i alla fall. Och så har jag fått det nya oljefiltret hemma. Oljefiltret är ju sådana packningar. Smörjer vi in med lite gosig olja så här bara. Jag tar lite ut den här varma, ljumna spilloljan. Och så ska vi ha på den. Japp. Så, och så tar vi då. Den andra momentnyckeln ska jag vilja ha. Det lilla stora? Ja, det finns bara en, va? Nej, den andra. Tack! 17,5 newton och det har vi fått på.
Måste ta ut i ljuset och kolla. På den. Jag tänker, jag kör bort den här olje. Grejen där, för jag är på den hela tiden. Var det skillnad i storlek på dem? Får se den andra. Jag bara funderar på varför jag inte får på verktyget. De är exakt lika stora. Den är lite längre bara. Ja, men jag fick på verktyget när jag drog av filtret. Ja, på det gamla, ja. Men på det nya testade jag. Ja, det var där jag tog fram storleken. Precis. På det. Väldigt konstigt. Jag har dratt det bra hårt med en hand. Jag måste fundera på varför jag inte har verktyget på. Det är lite djupare det här filtret. Och det kan vara det som gör att han inte går på. Det är rätt mycket slack här. Hade vi någon annan sån här som passade något sån här likadant? Du kan få med det här filtret. Ja, den får jag ju på perfekt. Och det är lite ett glapp i den, så den är inte riktigt anpassad. Men det är nog så att vi i alla fall kan dra åt det så som krävs. Där. Nu får du åka med en oljedragare för jag får inte loss det. Så, då fick vi dra till den också. Den var lite en halv centimeter, vad ska man säga, högre, djupare. Ja, det var inget Toyota-filter utan det är ett man-filter. Ja. Men ser det, han köper inte. Jag hoppas ni hörde kommentaren, för han köper inte originalgrejer, den snålde fan. Och vem gör det? Inte jag. Ja, men det där ser fint ut, Raimo. Jag vet inte, jag har lagt ifrån mig vagnen och så sitter jag här på rumpan istället. Det är lite bekvämare på något vis. Men vet du vad? Vi tar ner bilen, vi fyller på olja och så startar vi motorn och då kollar vi om det läcker någonting. Och så hyfsar vi upp bilen en gång till och skruvar på locket sen. Ja. Jag skulle vilja ha ett rent papper till. Jag var hos min gamla bildoktor för många år sedan. Ja. Så gick han fram till bilen och så tittade han. Nej, och så backade han. Ja, var det biltema? Ja. Ja. Men å andra sidan, byter du då två gånger om året? Eller, inte vet jag. Jag gillar väl också att ha i riktiga grejer. Då ska vi se en liten tratt. Nu går ju inte den i så den står av sig själv här. Ja, den var ju liten. Ja, men alltså. Ska jag hålla igen? Ja, eller om du vill hälla oljan.
Det får du göra vilket du vill. Jag är så klen. Är du klen nu för tiden? Ja, just det. Ja, men du har ju verkligen ont i axeln på riktigt. Ja. Då ska vi se. Vad sa vi? 4,7 sa du. Ja. Och jag skrev 4,2 plus 0,3 va? 0,3. Ja. 5. Men då börjar vi väl med en 4 helt enkelt bara och ser vad det blir utav det. 0 till 20 står det på. ASEA C5 Volvo VCC RBS 0 till 2 AE. Rekommenderas för japanska bilar tydligen 0 till 20. Jaha. Jag har läst. Alltså det är ju inte första gången jag byter olja på en japanare. Det har jag gjort ett antal gånger på motorcyklar, men det är första gången på en bil. Men håller den så här så skvätter det inte heller. Det rinner det finare. Ja. Innan någon kommenterar att jag gör fel. Så, då har vi en 4 i. Men om den där står den av sig själv, det tror du. Alltihop, tänker jag. Om det då är som det brukar vara på andra bilar så brukar ju mätaren vilja visa ungefär en liter från nedersta till översta sträcket. Så borde vi vara på understa nu. Eller någonstans. Kanske. I alla fall när det har fått rinna ner. Det är ingen pöl under bilen nu va? Ja, men det är lite svårtydligt. Det ser ut som den är på ungefär hälften. Det rinner fortfarande olja neråt, tror jag. Så den får väl stå en liten stund till. Jag tycker den... Men på halva? Ja. Men vi kanske behöver starta den också lite grann så att... Oj. Ja, vi skulle kunna starta upp bilen och så får den helt enkelt rinna till lite. Så vi hoppas att du har oljetryck nu när du startar. Kommer du in nu när farbror nu när bilen är så hög? Det såg bra ut under till i alla fall. Går den på el nu? Går den på el? Nej. Den spinner som en katt. Men oljetrycket släppte eller? Ja. Ja, men det där såg ju jättebra ut. Och jag tänker då, medan den nu står här och gottar till sig lite så skruvar vi på den där lådan under till. Ja, det såg bra ut under till också, sa du. Ja, det såg ut där, men vi lyfter upp den och så skruvar vi tillbaka lådan där och så är vi nöjda sen. Då lyfter jag. Nu har jag ju förlagt ett verktyg.
Den lilla hylsnyckeln. Eller hyls. Hylsmojen. Åh, vad fan har jag lagt den? En sån fast lite i den här storleken typ. Ja. Tur att du hade två. Precis. Hörrni, jag kryper bara under och skruvar dit den så skulle det läcka så tar jag med kameran. Ja, Maestro har ju kollat här nu och han tycker det ser bra ut. Och då utgår vi väl från att det gör det också. 4 liter pumpar vi och inte en droppe till. Så det är vi väl nöjda med? Absolut. Så kikar du bara på stickan när du har rullat några mil? 40 minuter, 45 minuter typ tog det. Ja. Alltså det är ju fantastiskt vankat det här med en lyft. Ja, det som var svårast var att komma ur den här jävla vaggan. Ja. Hur som helst, det slutade med att jag kasade på röven istället till sista. Det var ovant att jobba liggande. Nej, men jag tänker väl att nu har vi bytt olja på en CHR och det gick ju bra. Absolut. Och det gick förbannat bra. Jag är helt nöjd med det och jag hoppas att du hade väldigt fin olja i bilen. Ja, det var fint. Ja. Det var bortkastat byte. Men serviceintervall är serviceintervall. Så är det bara. Absolut. Och om man inte kört milen så är det åren som gäller. Tyvärr så kan vi inte nollställa larmet för det har inte dykt upp än. Det kommer väl säkert vilka veckor som helst. Så förhoppningsvis så filmar Raimond när han återställer det. Hörrni, ha det gott. Vi ska ha kaffebulle nu. Hej med er.